Vi har nu kommit fram till att göra lite exempel på dessa funktioner. Jag tänker mig så här. Vi ska skapa tre stycken funktioner. Funktionerna ska heta return mean, return max och return average. Tanken är att man ska mata in två stycken tal och sen ska vi använda dessa två talen och ge som indata till respektive funktion och funktionen ska därefter skriva ut sitt svar. Funktionen ska returnera tillbaka svaret till oss och så skriver vi ut det. För att fixa det här har jag gjort en funktion, eller förlåt, en fil som heter 8funktioner.html. Det första jag vill göra är troligen att hämta in två stycken tal från användaren. Jag säger tal 1 där är lika med prompt och i prompten så skriver vi ut vad som ska skrivas ut. Ange tal nummer 1. Om jag nu hämtar in talet på det där sättet så kommer det faktiskt inte att bli ett tal trots att vi kan tänkas tro att det blir ett tal. Promptrutan returnerar ju naturligtvis en sträng och för att tvinga det här att bli ett tal måste vi köra det genom en funktion som tar som indata någon form av sträng och konverterar den till ett tal, vilket är precis det vi önskar. Det finns en funktion som heter parseInt som gör exakt det där. ParseInt tar emot någon form av indata och försöker sig på att tolka det som om det vore ett tal. Vi behöver två stycken tal. Så där. Vi har nu två stycken tal att börja leka med. Nästa sak som ska hända är att dessa två tal ska ges som indata till respektive funktion. Till exempel så vill jag få reda på minsta värdet och det minsta värdet ska returneras ifrån funktionen return mean. Return mean-funktionen ska få tal 1 och tal 2 som indata. Och utifrån dessa två tal ska funktionen return mean titta vilket som är minst och returnera det talet så att det sparas i variabeln mean här. Jag behöver dessutom en funktion för att lagra maxtalet. Jag kan väl kalla den för return max. Och en som lagrar medeltalet som heter return average som då räknar ut medeltalet av dessa två och returnerar detta. Slutligen så vill vi skriva ut svaret på skärmen. document.write och då skriver vi helt enkelt ut minst av och sen tar vi in tal 1. Konkatenerar ihop med tal 2. Är. Och så kan vi väl lägga på vårt svar. Och slutligen en BR på det där så vi får ett litet radbryt. Document.write heter det. Så där, då har vi skrivit ut det där, den som skriver ut minst av de två. Vi kan väl för skojs skull kopiera upp den här och säga för störst och average också. Störst av tal 1 och tal 2 är, och den kallar vi för max. Slutligen så hade vi medelvärdet också. Medelvärde. Av tal 1 och tal 2 är, och den kallar vi för AV, för average. Så där, vi är nästan klara. Detaljen som återstår är ju såklart just funktionerna. Och vi ska nu skriva tre stycken funktioner som kommer att påminna ganska mycket om varandra. Vi börjar med den första funktionen som heter return mean.
Return min-funktionen ska få två stycken indata-argument, närmare bestämt tal 1 och tal 2. Det är de talen som vi får som indata. Det funktionen sen ska göra är att kolla dessa två tal och returnera det minsta av dem. Om A är mindre än B till exempel, låter det ju rätt att returnera A i sådana fall. I annat fall returnerar vi väl helt enkelt B. Krångligare än så var inte den funktionen. Vi gör nästa funktion. Vi kan använda Ctrl-C, Ctrl-V-programmering för detta också. Return max-funktionen kollar, är A större än B? I sådana fall returnerar vi A, annars returnerar vi B. Slutligen, return average. Return average av tal 1 och 2 fungerar ju lite annorlunda. I return average så behöver vi först och främst räkna ut en summa. Summan får vi som tal A plus B och därefter så returnerar vi medelvärdet, det vill säga summa delat i 2. Kan omgärda detta med parenteser för att göra det extra tydligt så att det inte blir några misstag i exekveringen. Så där, här har vi då tre funktioner, return min, return max och return average. Och dessa borde fungera, men det finns bara ett sätt att testa. Så vi sparar det här, hoppar till webbläsaren och testar. Ange tal nummer 1, 10. Där vi skriver in 10. Ange tal nummer 2, kan vi säga att den är 20. Och en okej-knapp senare så borde vi ha fått lite utskrifter där, men det fick vi inte så vi behöver felsöka. Ni kanske tror att jag felsöker av pedagogiska skäl, men ofta är det faktiskt så här illa. Här ser vi att vi har fått ett felmeddelande i alla fall. A is not defined på rad nummer 9 i filen. Vi tittar på rad nummer 9. Rad nummer 9 har vi där. Return A har jag sagt. Return tal 1 och tal 2 borde vi ha sagt. Vi får ändra på några ställen här och byta ut alla tal 1 mot A. Eller byta ut alla A mot tal 1 och byta ut alla tal 2 mot B. Om tal 1 är större än tal 2 så returnerar vi tal 1. Annars returnerar vi tal 2. Så när vi plussar ihop dem så plussar vi ihop tal 1 och tal 2 också. Så där, nu stämmer det nog bättre. Vi sparar och testar igen. Ange första talet, 10. Ange andra talet, 20. Och vi får utskrifter som inte blev så snygga. Här har vi missat lite hakar här nere. Sparar och testar igen. Första talet 13 och andra talet 17. Och minst av 13 och 17 är 13. Störst av 13 och 17 är 17. Medelvärdet av 13 och 17 är 15. Vilket var precis det vi visste. Här har vi då ett exempel på hur vi kan använda oss av funktioner och det vi ser här är dels funktionsanrop och vi ser dessutom hur man returnerar värden från funktioner. Vi ser att vi har två variabler som indata till funktionen och vi har en variabel som utdata från funktionen. Utdatan ser vi att det är det som står efter ordet return. Observera dock att en funktion kan bara returnera ett värde. Så var noga med värdet. Tack så mycket.